Hadi Kamara tar ner bollen och skjuter den. Men Abrahamsson klarar. Kujovic i mål! Prestation av Kujovic som trycker dit den här bollen för sitt 19:e mål i Allsvenskan. Al-Hadji Kamara, bra gjort här av Abrahamsson, men Kujovic kan placera den bollen över målvakten Abrahamsson och fram till 2-0 för hemmalaget. Han fick dessutom ett gult kort när han firade med fansen där borta. Det är ju ett ödesdigert kort där för Emil Kujovic som missar nästa match med anledning av det gula kortet.